Men du känns ju, måste jag säga, som en kvinna med en oerhörd stil. Sa du det? Ja, jag sa det. Ja, men det gör det, beror det på rollerna du spelar. Ja, alltså, det är det säkert. Det har inte med något annat. Har du ingen stil privat? Nej. Du är full redan vid 12. Redan vid förrätt. Nej. Någon stil har jag ju liksom... Jag säger ju inte vad som helst. Jag säger mycket, men inte vad som helst.